Hej och välkomna till den här videon. Idag så ska vi göra slime-video. Så Vi kör igång. ja, så vi har fram potatismjöl, Vatten. där borta. kvarn där. Lite matskedsmått. Lite mat. Och något att blanda med och något att blanda i. Och karamellfärg. 2 stycken olika färger. Det är något kul. Så vi kör igång nu då. Hej. Så nu är vi färdiga så nu ska vi tillsammans. Jag vet inte om det är riktigt färdigt, men vi tror att det är färdigt i alla fall. Okej, här blir slime. Alltså det är liksom så här grönt. Det är grönt. Är det redan slime? Jag tror inte den är kvar ännu. Vi kör en halv minut till då. Ja. Okej. Vi kör en minut till. En halv. Ja, en halv. Så nu är vi färdiga. Slimen. Titta. Det är liksom så här. Alltså det är lite stickigt fortfarande. Alltså stickigt betyder att det är klibbigt. Får jag ta? Ja, ta det. Alltså det är stickigt. Det fastnar ju på händerna, men det är ju slime. Lukta. Gott jag med. Men det luktar ändå tvål så. Ja, men det blir det bra. Mitt recept, jag vet. Den blir alltså inte jättebra. Om ni vill göra en slime som är lite kletig, så är det bara så färdigt. Alltså den här har stått ungefär i kylen och vatten nästan i en kvart. Så vi tänkte inte det är onödigt snabbspola en kvart. Ja, Då tar det ju ändå typ 5-10 minuter. Alltså. för er att bara sitta och titta. Ja. Och så filmar vi inte när vi hade det unnen, bara för att det är inte så kul att sitta och titta. Vi hade det i mitt på några gånger som vi snabbspolade första. Ja. Så om ni vill göra detta så gör bara som vi. Sen om ni vill ha klibbigt så tar Alltså, så. Egentligen ska man bara köra det för 3 minuter, men vi körde typ 5 minuter för att det blev typ aldrig någon bra konsistens. Vi ville ha en perfekt konsistens. Fast den här blev inte perfekt. Nej, men den blev bättre. Än det här. Så det här är som tvål, det är bara att vi har lite i tvål. Men nu så ska jag lägga tillbaka det är så smått. Ja, och sen tipsar vi er om att ha ett lock på botten. För annars blir det torrt och det går inte att använda. Och det går inte att rädda den slimen. Så man måste slänga den då. Ja, och nu blir det... Om ni undrar så är det väldigt stickigt eller vad man skulle säga. Ja, stickigt. Det är alltså stickigt. Det här blev lite misslyckat. Ja, men ändå bra. Alltså det fastnar lite. Det fastnar jättemycket. Ja, det var kul. Men jag ska bara skölja av detta så ska vi göra. Det här var väl typ allt för oss den här gången. Ja. Förlåt om det brusar lite när jag tittar händerna. Men det är ju liksom lätt att få väck det här med. Ja, jag vet. Alltså man får ju jobba med slime rätt mycket. Alltså det är liksom... Alltså, Det är väldigt mycket jobb. Ändå ska detta vara den lättaste sorten. Ja. Ja. Så, ja. Men ja. Hej då!